Det började bra för nykomlingen Timrå. Vilmos Gallo får pucken till Sebastian Kollberg som gjorde 1-0 för bortalaget. Men det skulle bli ändring och framförallt den här andra formationen som vi har berömt hela matchen. Och Adam Brodecki som gör sitt första mål i Linköpings tröjan efter framspelning Olle Lyxell och Johan Södergran. På tal om framspelningar, den här kan man se hur många gånger som helst. Filip Karlsson till Nick Sörensen för Linköpings andra och Sörensens första mål i den här matchen. Andra perioden så är det andra linan i Linköping som återigen kliver fram. Adam Brodecki hittar upp till Johan Södergran som gör sitt första mål i SHL. Och av det så belönades han med en hel del high five och ryggdunkningar och dessutom pucken. Timrå tog ut målvakten i jakt på en reducering och istället Nick Sörensen som punkterar den här matchen med 4-1-målet i öppen bur. Och Nick Sörensen noteras för 2 stycken mål idag. Skottstatistiken 8 för Linköping, totalt 26, 16 för Timrå, totalt sett 24. En nöjd hemmatränare kan jag tänka mig, Tommy Jonsson. Hur vill du summera premiären? Ja, det var som jag sa där när jag blev intervjuad att första tycker jag väl var lite sådär typisk premiär med lite anspänning. Andra tycker jag däremot att vi kommer ut i en väldigt bra period och sen så är det såklart en helt okej tredje period. Jag tycker någonstans, Tommy, i summeringen av det här att ni hittar en stabil försvarspositionering och i anfallet med framförallt andra linan med Lyxell, Södergran och Brodecki, där är ni hyperfarliga idag. Ja, det tycker jag, det håller jag med dig om. Och, men det är såklart skönt att börja med en seger också. Hur kommer arbetet nu att fortskrida för er? Det är HV71 som står för motståndet på torsdag. Ja, det är att analysera den här matchen och stänga den och sen så sätta igång och träna på måndag. Vi vilar imorgon. Stort grattis till första segern i Linköping, Tommy. Tack. Tommy.